Det är dags för Örgryte att göra matchens första byte. Det är William Ataskade som spelat färdigt ska kliva av här. Och lämna plats för Dardan Mustafa. Mustafa, nyförvärvet från Gävle, kommer in istället för Ataskade. Ataskade som ju hade en riktigt bra möjlighet här. Han ser helt oförstående ut, vill inte kliva av. Va? Ska jag gå av? Ja, här får ju faktiskt Fredrik Björk springa fram och snacka med Ataskade, som inte alls är med på noterna. Motvilligt så kliver William Ataskade av och ger plats för Dardan Mustafa. Ja, det är någonting för Marcus Lantz att ta tag i. Så där ska det inte se ut när man kliver av. Ataskade uppenbart missnöjd. Ja, det är en riktigt bra möjlighet här i inledningen av den andra halvleken, när Lukic räddade från nära håll.